Agors med pucken upp till Hucko som skjuter direkt. Sperne plockar in den. Bra räddning. Mycket bra av Hagos också som i första läget håller i pucken och spelar på öppen yta. Så det såg han ut som man har varit med många år med den rutinen, men man vet ju att det är en ung kille. Ja, 20 och något bara. Jan Hucko får börja med egen zon. Fick en möjlighet att skjuta en gång till där, men pucken hamnade till slut ner i egen zon. Hucko har Hynning med sig, Hynning får pucken här på högkanten. Jobbar mot Kasparsson som plockar åt sig pucken med händerna. Det gäller inte publiken förstås. Här är Hucko då som vanligt på backplats. Hucko är med nästan alla powerplay hela tiden. Det är många, många sekunder han sitter och vilar. Hagors tillbaka ut till Hynning. Nu ska AIK utnyttja och sätta press på en spelare som inte har klubbat, alltså i det här fallet Peter Kasparsson. Kasparsson, ja, som blev av med den samma med att han, ja, han får tillbaka den där faktiskt. Här sitter han ju fast, där ser inte domaren det, då tycker han gör det dåligt. För där är, han står 2-3 meter bredvid. Hagors får sin klubba fasthållen utav denne Kasparsson då, och där ska det faktiskt vara utvisning. Peter Gerhardsson då för AIK. Ja, det är nog så att domare Andersson har höjt nivå lite grann. Ja, det kan man lugnt säga. Kallar vi Möllerstedt. En egen liten tur. Jag tycker en del var offside. Myran Gustafsson. Oj! Får så rejäl knuff där utav Johan Fransén. Rossi fram till Gustafsson. Myran som avslutar, men Sperle kan ta hand om pucken. Ja, jobbigt för Linköping. Bra spel av AIK också. Här har vi det igen. Thomas Andersson, domare, får ju se upp lite grann för att det här var ju nära en check-in from behind. Och det är bara det att han orkar hålla balansen i slutändan. Annars flyger han in med huvudet före sargen och då kan det bli riktigt, riktigt. Ja, verkligen. Det såg ut att kunna bli värre utan vad det blev tack vare att Myran då lyckades stå på fötterna. Ja. Det där får de sluta upp med spelarna också. Det finns ingen anledning att hålla på de här grejerna heller. Nej. Det är bara dumt. Och så blir de ångerfulla när de väl har gjort det sen. Det är bara dumheter som sagt. Det är de farligaste lägena för... Här har möjlighet för knoll. En riktigt bra Bylov. Ja, det är bra gjort av Möllerstedt där. Men pucken är fortfarande fri. Gossi. Gossi fram till Möllerstedt åt det här hållet nu då. Här har vi Engblom. Engblom får in den då och det är avblåst. Bosse Berglund har något att berätta för oss. Ja, ett bra powerplay-spel från AIK som sätter press på Linköping. Samtidigt som Linköping spelar lite avvaktande defensivt för att försvara ledningen. Och jag tror att med det här powerplay så kommer det bli tryck nu från AIK. De känner att man vinner seglen och att faktiskt trycker på i Linköpings zon. Nu blir det full fart framåt från AIK. De här 2, 3, 4 minuterna framöver. Tackar för det. AIK som behöver poäng från den här matchen för att hänga med då om en framtida elitserieplats. Naturligtvis behöver vi Linköping dem också, men Tony Benelin var ju nöjd med en poäng med sig härifrån bara. Han visste att det här skulle bli en tuff match. Tycker kanske att AIK är det bästa laget från Allsvenskan. Andreas Pettersson igen. Nu händer det grejer. Engblom och Pelle Eklund. Här har vi dem igen. Ja, just nu så känns det som den värsta finalmatchen i SM. Ja, verkligen. Ja, tuffa tag där mellan Pelle Eklund och David Engblom där, men ingen utvisning från domare Andersson. Agors då tekar mot Johan Fransén, den här gör vi om. Lite väl bökigt. Kom igen, vi måste tro på det här nu! Kom igen, kom igen, kom igen. Stefan Pettersson då, framma tekar mot Agors. Agors vinner den där tekningen, bra gjort till Hucko. Hucko som inte får fram skottet tyvärr. Stefan Pettersson då åt andra hållet. En bra dragning där, hela varvet runt. Oj, så nära att...
Och det är väldigt, väldigt nära att Johan Franzén kan göra mål. Den står parkerad framför mål. En bra individuell prestation där av Stefan Pettersson. Ja. Och det är också en intressant läge om man tittar på om det skulle komma en repris nu. Jag vet inte om det gör det, men AIKs spelare, de sjunker ner alla. Man tittar här nu när han går runt så kommer alla AIK-spelare och ramlar ner i egen kasse. Och därför får man den här ytan mellanåt. Och det är där han skapar möjligheter. Johan Franzén alltså sist på pucken där då. Men Joakim Persson kunde hålla den. Henrik Andersson hittar Woodcroft. Farligt. Andersson. Henrik sitter fast där. Det är Borhammar och han som har en liten intern. Ja, nu kommer utvisning. Nu en Linköpingsutvisning. Och här kommer AIK med full fart. Anders Gossi. Bra spelat. Efter Myran Gustafsson. Det är ju riktigt farligt. Pucken in framför Sperle och där blåser domaren. Det är nu 2 minuter för Linköping. Och det är Johan Bylov som får 2 minuter. Interferens, hör vi domare Andersson säga då. Hjälmen åker av. Och det var ju ganska tydligt på den där bilden också vad det var som hände. Ja, står de pall där du? Ja, det är frågan om det. För att, det här blir en riktig, riktig närpress för Linköping. För att jag tycker AIK har en bra intensitet i sitt spel nu. Plus att de har skapat bra målchanser i powerplay-spelet. Oj, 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 oj! Det är en riktigt bra räddning där från Sperle. En liten publikräddning där. Han först stoppar pucken och sen kommer den upp i luften och så kastar han sig runt. Plockar in den i plockhandsken. Ja, det är tuffa Jan tag. Hucko som skjuter igen. Och det är, de får se upp där, för det är han. AIK vill ha honom till, som skottskytt hela tiden. Och det gäller för Linköping att ta bort honom. Jämtin och Hocko uppe på backplats just nu när Linköping och genom Franzén kan ta ut pucken väl. Ja, visst gör de det, men bra forechecken där utav AIK gör att Jared Haggors snabbt kan ta hand om pucken istället och vända spelet. Haggors utmanar Eklund där, kommer in i zon, blir av med pucken. Och domare Andersson står i vägen, det var inte riktigt lyckat för AIK då främst. Pelle Eklund. Tuffa tag framför mål. Mikael Åkansson åker i kull mot Haggors. André Mattsson var det. Där. Pinning. Nästan passning. Den handlar på skridskorna istället för klubbladet och då fick han inte med sig den. Möllerstedt för AIK. Håller i. Farligt det där att ta en liten sväng om då. Precis innan blålinjen brukar bli offside då. Men han klarar sig den här gången. Här då, Gossi! Farligt. Satt på vänsteraxeln på Sperle där. Nu måste Linköping få den här pucken. Det får de också. Pucken. Var den utanför planen där. Inne på någon i båset och ut igen. Den måste ta på någon i Linköpings båset. Gossi skott ser vi en gång till då. Där Sperle gör bra räddning uppe med vänsteraxeln där. Det här kommer pucken då. Ja, den tar på någon i Linköpingsbåset och därför då teckning i Linköpings zon. AIK jobbar febrilt och nu åker Myran så dumt av honom. Där tog han in lite för mycket Stefan Gustafsson. Han ville så gärna ta tillbaka pucken där. Oj, vilket spel. Woodcroft missar. Där blir då exekveringen av AIK-utvisningen. Stefan Myran Gustafsson åker ut för en hakning. Solklar sådan. Ja, helt odiskutabel. Där har vi den möjligheten som Woodcroft får. Ja, det är inte långt utanför. Den tar i plexit istället för in i AIK. Här har vi hakningen också, ingenting att snacka om. Visserligen håller han fast klubban lite där och faller väl hyfsat enkelt, men man får vara försiktig om man sätter klubban. Jaha, då kommer Linköping så småningom att få spela i numerärt överläge om 24 sekunder, för då kommer Johan Bylov igen. Kasparsson inne för Linköping. Woodcroft inne.
Hurtig in, och sen har vi också Henrik Andersson. Henrik Andersson får mycket spel. Det var inte med från början i matchen här, men har kommit in mer och mer. Ja, det är han som fick ta över när Tim åkte på 2+10. Vi har inte sett Tim efter det. Så att, Usch! Bra räddning av Jocke Persson. Bjarne Hurtig, skott. Ja, just det. Tim har ju utgått efter det, kan man ju säga då. Teckningen. Och Hurtig skott som dessutom tar på en AIK-klubba där. Så det är bra räddning. Riktigt bra räddning. Torret av matchen, fortfarande ledning med ett mål för Linköping. Linköping som strax kommer att få spela i numret överläge dessutom. Och då går det igen en halv minut till. Vi tar den här matchen utan att AIK då kommer troligen i alla fall att få några möjligheter att göra mål. Pelle Eklund klubbas ordentligt där. Det är tuffa närkamper hela tiden nu. Mycket armar och delar av kropp som man egentligen inte ska använda i en hockeymatch. Köper nog genom knoll, försöker komma ur zon i alla fall, lyckas med det till slut. Fransén. Vi hakar utav Jämtin. Lyckas måla pucken ändå. Thomas Johansson ner med pucken. Fram till Ragnar Karlsson. Ska vi vidare till Fransén. Över på andra sidan till Stefan Pettersson. På backplats Thomas Johansson här, ja. Knoll är med också. Nu då, ska vi se om inte Linköping kan få till sitt powerplay. Skott från Stefan Pettersson. Inte speciellt smart skott tycker jag, i och med att den hamnade i egen zon eftersom vi inte tog på mål. Nej, och så dålig vinkel, så den var lite bortkastad tycker man. För nu släppte de hela powerplay-pressen och får börja om igen, och då vet man att det drar iväg en 20-25 sekunder. Och det är bara 35 sekunder kvar utav det numerära överläget nu för Linköping. Linköping som trasslar ner i egen zon, nu kommer inte upp riktigt ordentligt. Kasparsson. Kasparsson upp till Musse Håkansson. Stefan Pettersson rullar ut pucken. 2 minuter kvar nu. Frågan är hur länge Joakim Persson kommer att stå kvar i AIK-kassen nu när AIK väl blir fulltaligt om 5 sekunder. Då har gjort Agossi där. Får inte ut pucken då. Bjarne Hurtig ner med en djup till AIK-zonen igen. Borhammar. Tekningen dras ut i mittzonen. Avsiktlig blockering av pucken. Ja, kommer de bara ner i Linköpingszonen så... Nej, han tog timeouten redan. Och det, jag trodde det faktiskt att de skulle vänta en liten stund. Men ja. Timeout, AIK. Det är väl för att berätta för målvakten att när jag höjer armen så kommer du och så slänger vi in sjätte man. Och sen tror jag också att de kommer att ställa in det största de har så nära målet som möjligt. Det låter väl inte som en helt obegåvad taktik heller i det här läget. AIK ligger alltså under med ett mål, 1.35. Målen, 7 stycken har vi sett i den här matchen. Det första kom redan efter 47 sekunder. Johan Fransén bökade in den där. Men kvitteringen kom inte långt senare efter 1.17 i första perioden då, Jan Hucko. Sen var det Johan Bylovs tur att göra 2-1 för Linköping. Innan Ragnar Karlsson kunde öka på till 3-1. 3-2 då, Andreas Jämtin för AIK. Innan Craig Woodcroft kunde göra 4-2. Och sen hade vi då den här fantastiska uppåkningen av Andreas Pettersson. Han får en egen zon, åker rakt igenom och kan rulla in. 3-4 som är ställningen just nu. Thomas Andersson är inte nöjd med byterna som Linköping gör. Johan Fransén får åka sätta sig igen. Han hade höjt sin arm och då är det inte tillåtet att byta längre. Alltså det är ett felbyte i Linköping. De har alltså 3 backar inne nu. Det var lite... Det är tokigt. Ska vi se då, Jämtin. Djupt ner i Linköpingszonen vill man ha pucken nu förstås. Här då, pucken till Möllerstedt som misslyckas med passningen. Hucko får en bentackling i riktigen. Och nu kommer det att bli överläge också för AIK. Den sista, 1.20. Ja, nu kan det bli 6-4. Ja, det måste bli det. Vilket läge för AIK. Ja. Va? Slarvigt av Linköping också. De blev onödigt pressade där. För det kändes inte som det var något farligt läge när det där hände.
Nej, allting börjar ju med att man har tre backar på isen och två forwards. Och sen blir det lite konstigt. Kommer in i zon och ingen vet vem som ska ta vem. Och så hamnar man i sånt där. Johan Fransén får sätta sig i 2 minuter. Kommer inte få spela något mer i den här matchen eftersom det återstår bara 1:20. Och nu är det... Han beror ju på om det blir mål. Ja, det kan ju bli mål, ja. Då blir det lite till, ja. Gossi ska till. Förlorar en stekning, gör han inte. Möllerstedt provar att skjuta och mycket folk framför Sperle där. Vad tar den där pucken? Det har egentligen ingen roll, han räddar den ju, det räcker ju. Bra räddning från Sperle där. Han får verkligen visa vad han går för här i slutminuterna. Här kommer skottet igen från Möllerstedt. Det är faktiskt bra räddning för att den tar på någonting långt ute. Plus att han har den ända in i ansiktet vid målet också. Så det är en bra räddning. Gareth Haggors var det som åkte in framför Sperle där och försökte skymma. Bra tekat av AIK nu. Möllerstedt igen till Jan Hocko. Men där fanns Sperle igen, tror jag, tog pocket själv. Oj då, farligt nu. Farligt när Craig Woodcroft kommer och kan avgöra matchen. Craig Woodcroft gör sitt andra mål i matchen och Linköping kommer att vinna med 5-3. Aj då. Friskt vågat, inget vunnit kan man ju säga då för AIKs del som gjorde vad de kunde i det här läget. Men när det blev som det blev nu då så kan Craig Woodcroft rinna igenom och avgöra matchen till Linköpings fördel. Och Linköpingsklacken jublade i högan sky över detta mål förstås. Spel 4-6 går alltså Craig Woodcroft upp och avgör matchen och slår in sitt andra mål. Ja, lite snöpigt för AIK. Här har vi det igen. Det är ju hook och skott där som täcks ut. Och sen så blir det ju då en eftersituation så att säga. AIK fortsätter nu och trycker på naturligtvis. Har ju lite stort kvar, 50 sekunder. Matcher har ändrat karaktär på kortare tid förut. Jan Hock med pucken då, nere i egen zon. AIK-målvakten Joakim Persson har lämnat igen. Jan Hock provar att skjuta. Han är pucken i Linköpings zon. Oj, så farligt det där uppe blir då. Vi får se om AIK är. De lyckas inte hålla den kvar. Borhammar. Upp till Haggors. Snudd på offside där. 18 sekunder kvar utav matchen. Jan Hocko. Nej, AIK kommer inte att vinna den här matchen. Långt därifrån. Nu kan Woodcroft göra ett till. Han gör ett till. Visst gör han det. Han gör ett hattrick i matchen. Han gör 2 stycken i tombur. Ja, man ska inte göra det krångligare än man behöver. Nej, det är starkt av Linköping att få de här möjligheterna. Men jag måste säga, en mycket, mycket stor del i det här, det är alltså Daniel Sperle här, hans spel på slutet. Han tar de puckarna som är svåra, han rensar bort dem framför egen kassa, han spelar ut dem så att medspelarna kan göra någonting riktigt av det. Så att de här sista 3 minuterna han har haft som störst press på sig, då har han gjort riktigt, riktigt bra. Verkligen. Sperle är en av de avgörande spelarna här i matchens slutskede. Och Linköping går ifrån till 6-3 då. Och fortfarande har man ju varit en man kort, 2 man kort till och med. Och har ju fortfarande sin spelare ute. Där har vi matchvinnaren i bild, ja. Daniel Sperle, en utav dem i alla fall. Woodcroft får väl utropa till en matchvinnare också då med sina 3 mål i matchen. Ja, det måste man ju säga. Och ska man runda av lite bra spelare i bägge lag så tycker jag AIKs back David Bornhammar var en mycket, mycket stor överraskning för mig. Vågade mycket, drog upp mycket puckar, skapade själv målchanser i anfallsspelet tack vare en bra skridskåkning. Och så den som jag har som stora favorit i AIK, det är nummer 20 Andreas Pettersson som skapade massor på egen hand. Här har vi då Woodcroft i bild. Craig Woodcroft. 3 mål ikväll alltså. 1 riktigt mål om vi så säger. Och sen 2 mål då i tom bur här i matchens slutskede. Och han då tillsammans med Daniel Sperle är väl de spelare som kanske avgör. Tack så länge.
tidigare i Big Brother. Kanske har byggt upp luftslott. Att vi tycker om varandra, vi kanske inte ens gör det. Mm. För det kanske inte finns något annat att tycka om här inne. Ja. Det kan ju vara så. Mm. Jag känner lite så. Jag tycker du, alltså, jag tycker om dig jättemycket. Tycker du är jättesöt. Brother ikväll. Det är ett ännu större problem för mig. Det är ett ännu större obehag att höra att Kajsa och jag passar bra ihop. Eller? Peace. Vad tar du? Jag vill inte prata om det. Okej. Okay. Jag hoppas inte mig till någonting. Nej, men det gör vi. Men du vet ju. Ja, men det. Jag vill inte att du ska gå. Jag är trött på det. Jag drar nu. Fan! Att det ska du eller jag. Du kan ju, egentligen behöver du inte ha på den skjortan. Gå bara ut i bikini. Jag skulle just göra så att jag bajsar på mig med sån bajsfläck här. Alltså jag fattar inte det. Om vi åtminstone kunde föra lite musik eller något. Ska jag åka tåg? Bara, sen knuffar de ut det med resväskan. Jag måste fixa mitt hår, jag har inte gjort någonting. Men jag tycker inte du behöver göra så jävla mycket med det. Jag ska testa att släppa ut lite långt bak och så ska jag sätta upp det sådär. För jag kanske behöver din hjälp. Alltså jag tror inte det går. Lämna, det är samma, det vet du. Fan. Jag älskar dig med. Fan, vi träffas efter det här. Fan, jag ska, ja, men det här jag kommer komma det. Till Stockholm sen. Du måste alltså, komma och ta på mig. För jag kommer ha ju andra vänner bara, här kom, också. Ja, men du måste komma på hos mig och ta på mig, för fan. Ja, sitter vi på något med dina ungar. Och jag kan följa med dig med dem. Och ja, gud. Vi kan gå på Gröna Lund, det har ju öppnat nu. Och det kanske blir fest ikväll. Mm. Där ute. Mm. Alltså det som känns så dumt. Jag tänker så här. Tänk om jag åker och här inne så blir det bara fest och alla bara glömmer bort att jag överhuvudtaget existerar. Nej, jag kommer aldrig glömma dig så du behöver aldrig vara orolig. Nej. Okej, nu säger bara vi så här. Jag ska bara säga. Ja, men. Nu sitter vi här. Vi är fyra som var här från början. Ja. Vi kom hit tillsammans allihopa som ordinarie. Ja. Och idag ska en av oss lämna detta hus. Det är blandade känslor. Alltså jag tycker det är jättekul. Ja, det är ju 50% roligt och 50% tråkigt. Ja, ja, men, ja, men ungefär. Förstår du? Ja. Blir det 100? Nej, det blir 100. Jaha, okej. Okay. Dalmatiner? Ja. Big Brother? Ja, nej, nej. Ja, ja. Nu faller du helt. Ja, nej. Jag vill i alla fall bara så här känna.